kolla, här kommer en glad person. Varsågod, ja, ställ dig på stjärna, Johannes. Absolut. Hur är läget? Det är bra, tack. Lite nervös, men ja, det ska man väl vara. Vad ska du göra då? Jag tänkte spela lite piano. Ja, det är nice. Mm. Det är ju härligt. Ja. Är du redo? Jag är redo. Ja. Lycka till. Då kör vi. Tack så jättemycket. Kom igen nu. Tjenare! Hej, välkommen till Talang. Hej, tack så mycket. Vad heter du? Jag heter Johannes. Okej, välkommen Johannes. Berätta lite om dig själv. Ja, jag är 21 år gammal och väldigt taggad på att spela piano. All right. Vilken grym sak att vara taggad på. Ja. Och nu kommer en kväll, dagens dummaste fråga. Vad tänkte du göra här idag? Jag ska spela Blinka lilla stjärna. Ah, det har vi behövt. Det behöver vi. Du ska köra Blinka lilla stjärna? Ja. Okej. Okay. Är du redo att köra den? Jag är redo. Då varsågod, scenen är din. Jag antar ju att han gör det på ett svårt sätt. Ja, det får vi hoppas. Alltså, ja, men jag menar, han gör ju inte så här Blinka lilla stjärna. Nu får vi se. Jo, här gjorde du det. Hej, gjorde du det? Ja, det här är nästan guld, va? Okej. Johannes, hur begåvad är du? Hur gammal var du? 21, sa du så? 21 år, det stämmer. Vad gjorde du för någonting här nu? Vad var det du spelade upp? Hade du komponerat det där själv? Ja, jag ändrade lite på den. Va? Så, du tog Blinka lilla stjärna och så skapade du det där. Ja. Har du gjort det där själv? Ja. Då vänder vi oss till kompositören bakom skrivbordet. Sarah. Det finns ju en hel genre. Och i dessa tider när man tolkar om och man arrangerar om och man alltid tänker hur en sångare skulle kunna tolka. Själva grundgrejen i det är att kunna harmonisera, alltså byta ackord. Och få det att låta som en ny låt fast samtidigt höra samma låt. Du gjorde inte det en gång. Du gjorde inte det två gånger. Du gjorde kanske det 17 gånger och du gjorde det vackert. Vi hann med en hel symfoni på bara några minuter. Dramatik, det gick snabbt, det gick långsamt, det blev intrikat, det var vackert. Jag kan prata om det här i flera timmar. Det var briljant, jag kallar det för talang. Tack. Oh God. Men alltså, Sarah är ju väldigt duktig på att förklara känslor. Det där kan när man alltså komma och chockera. Jag ska köra Blinka lilla stjärna, ja. Jag är 21 år gammal, ja. Du är grym. Herregud. Tack. David. För mig är det precis sånt här vi letar efter i det här programmet. Att du kommer in, man blir totalt överraskad. Och det är något du har skapat själv med din egna råa talang. Jag tror vi ska gå på en röstning. Jag kan börja. Jag kommer säga ja. Tack.
David. Ja, det är, oj förlåt. Ja. Nej men det var, jag sa ju faktiskt. Ja! Det var det jag sa. Exakt. Bianca. Alltså, min favoritplats på den här jorden är framför min pappa när han sitter och spelar piano. Och jag kände samma här. Alltså, och hela du är en talang. Ja! Sarah. Men det är väl självklart att jag säger ja! Tack så mycket. Johannes, du har 4 stycken ja! Bra jobbat! Tack! Gud, jag är helt skakig. Alltså, det är helt... Det bara gick så här allting. Jag har aldrig hört någon göra så. Alltså, ta en så banal grej och sen skapa, som du själv säger, liksom ett komponerat verk av det. Jag gillar honom jättemycket. Jag med. Han var riktigt. Du älskar det verkligen. Nej, men han var fantastisk. Det är precis så där man ska vara.